Han är en stöttande person som alltså ger otroligt mycket av sig själv utan att man känner att någonting blir kravfyllt. Utan han får löpningen att bli rolig, han får löpningen att bli alltså en gemenskap. Han har ju ställt upp, liksom, han jobbar ju dygnet runt för att vi ska kunna få på tävlingar och för att vi ska få starta gifter betalda och hitta hjälp med resor och träningsläger och sånt där. Jag ska säga, han är ju en otrolig gubbe. Alltså, han är ju först och sist alltid. Han följer runt på det, han skottar sig, han kör ut mat och pensionärer. Han drar in ungefär drygt 90 000 i matutkörningarna då som han gör. Och sedan så har han ju då vår och höst och vinterstädning i Morjärv. Och det får vi då intäkter för. Så säg att det är 150 000 om året. Ja, jämt jobbar han alltså. När jag jobbar, då har det jobbit många gånger och allt. Men då tänker jag, men jäklar, nu är det den och den tävlingen. Ska de ut på då? Då glömmer jag. Fantastisk människa, för att han har alltid funnits och ställt upp, och speciellt för barn och ungdomar. Han har någonting vad gäller sättet han pratar med ungdomarna på. Han är hela tiden med, han är hela tiden längs banan. Han har ju varit elitlöpare själv och elitidrottare själv när han var yngre och väldigt, väldigt duktig. I och med att han har kunskap själv så vet han ju, han kan ju som märka direkt på mig hur pass mycket jag tar ut mig eller inte tar ut mig. Och väldigt intresserad. Det är som löpning. Ja, kan säga 24 timmar om dygnet. Ja, nej, men han är en eldsjäl. Alltså det är han ju, det har vi ju alltid sagt. Och det finns ju ingen annan som jobbar som honom. Ja, nu kommer vi. Ja, jag vet inte hur många år han har hållit på. Men jag tror inte han har missat en dag att köra ut mat åt pensionär. Jag tror det har 8-9 år han har gjort det. Väldigt, väldigt hjälpsam. Hej Bengt, jag ville sända en hälsning till dig som ett stort tack för att du har ställt upp i alla de här åren. Jag är jätteglad över allt stöd du har gett mig i min satsning på löpningen och även under min sjukdomsperiod. Jag kanske hade lagt ner löpningen om du inte hade varit så peppande, och jag vill önska dig jättestort lycka till i den här tävlingen. Vi, hela klubben och byn och Norrbotten håller tummarna för dig.